back on track. Ska man ju till den här borgen igen nu på Lidingö då. Den är ju otroligt vacker på natten. Och ja, ni ska få en på dagtid också. Det kommer. Ta det lugnt. Ingen stress. Där har han. Där har vi månen också. Din motherfucker. Den här månen, den har varit så jävla populär. Fattar inte. Som är strålkastarna. Jävla iPhone. Jag behöver en iPhone 13. Så, om ni kollar dit. Där serveras frukosten i den där kupolen. Sjukt ju. Vad fint det måste vara när man äter frukost på morgonen till den här utsikten. Jävlar, jag hade ett kors och säger att Gud är med när man har ett så här. Shit. Gud, jag skrämmer upp mig själv. Det var min skjorta. Men nu är jag, hade tre kors, jävlar, vad var det där? Bra att du säger jävlar om Gud är med mig. Sorry. Fan. Nej, men det sägs i alla fall att om man får en skugga efter ett kors på en vägg, så betyder det att Gud är i närheten av vaktaren. Nu är vi på väg längs Lidingövägen till kiosken för att köpa hotdog eller sandwich. Eller toast. Är det godis eller glass? Eller någonting annat onödigt?